Så. Platskonferensen. 27an. Ja, anvisningen är här. Hej. Är det någon utveckling? Frågetecken. Jag behöver ju inte nämna namnet på lärarna. Det beror på dagsformen, säger en. En annan säger vilda, fretiga, tröttsamma. Man får vara på dem hela tiden. Mycket tjatt. Och förstör på varandra. Och kränker varandra. Någon, en pojke, har svårt för att koncentrera sig och helt utsplittrad. En annan pojke gör det han vill. En annan pojke är stökig och har attityd. Ja, och den första läraren som uttalar sig säger att mentaliteten i gruppen, attityden, är som att slå ner grodor på Gröna Lund. Man får liksom öva på hela tiden. Så. De avbryter och suger musten ur den. Är det nästa klasskonferens? Så säger en annan lärare, väldigt orolig, kolossal svag grupp. Svaga elever. Du, de är ovana. Ja. En spretig grupp. Ja, ingen arbetsdisciplin. Behöver väldigt mycket struktur. Och man måste ju kunna tillgodose de som ändå är lite duktiga. Ingen uthållighet. Va? Så från att ha haft klassen, skolans värsta klass, till att ha skolans duktigaste, trevligaste klass. Och inte nog med det, alltså jag tycker att en sak som verkligen är mått på vilken kvalitet det är på vår fröken här, det är att i en dyslexiskola, när alla elever har godkänt i svenska, i nationella provet, det tycker jag är riktigt höjda. Så vi tycker alla jättemycket om dig, speciellt barnen. Och du vet det här med kärlek, ibland så kan man ju ha det som att man fångar någon med kedjor. Och det ska vi göra nu. Nu är det bara tänka. Ja. Och sen så finns det något annat kopplat till kärlek. Här är vi på kärlek till dig, Hilda. Vi är ett hjärta allihopa. Men gud, det kommer att bli. Herregud, inte gud. Ja, nu är jag här. Du ger fan annan, du. Wow, det är första gången jag ser dig. Det är inte mjukt brallor. Grattis. Det är inte mjukt brallor. Kolla.
Nu är jag tillbaka. Har du lätt det här? Man får gråta kan jag säga. Man behöver inte hålla emot. Ja, jag klarar det. Eller min sambo, inte jag. Ja, min nage. Kolla. Vi borde fått en studie. Jan, kör. Ja,
Ja, kan jag faktiskt göra för er föräldrar som inte vet om det. Eftersom jag själv är dyslektiker och fick aldrig någon hjälp eller stöd i skolan.